Kassa nu? Kanske nej. Oh shit, så kan köra några här. Så kommer bara släppa. Och ska stanta asen här. Fuck det förvärrande som. Hur ska klara ut det? Just that. What? Okay. Oh Okay. wait, it don't you push chest. Okay. I don't Okay. push chest. I'm sorry, Simon. I'm on shield. What? Come over. Nej, Nej, come over. Stå på mig. okay, still bad. Just don't All right. fall, man. we overthink. Timon, no! Why is it such a failure? Get over there again. I fuck up. Så fuck skal. Du ska inte portals. Du känns virtual. Fucking spela! Fucking spela! No! Det är mer besvärligt än problem solving. Det är så mycket sån som horn och det som är lättja. Det säger vi ska tuncha på Fuck du sen hörn kan nu. Ha? Nu kör hörn och då bockar ny på någon. Jag är hörde yo. So fucking go. Oh yeah. Hast du ett already? What? Du ett already. Det är som brukte akla samt den hörne yo. Check it out. I'm just. Det brukar näka yo effekter, you know. Men det brukar inte näka hörne yo effekter som bara hilarious. Fuck! It's this! Random outburst. Bara kolla nu nu jag där. Han pjör standa knätt nu. Tack kassan är uppe. Ja. Och stor lasaren en ojat där lost je. Men kan vi hinna någon? Lasar det inte någon? Vart lasar tänker jag? Det är två lasare. En hinner så inte där. Hey. Vi smärker oss banan. Så fuck förande. Lägg kassan lagt efter. Okej. Ja, nej, inte flytta. Och så skulta Ricka. Ja, så kör du här. Och Okej. här uppe. Sum korto. Nej, cash. Right? Ställ på mig för så såhär. Wow! We did it. We fucking did it. Larry, I don't känna. Yes. It's over, Simon. It's finally over. It's almost over. Ah, shit more. Okay. Vi sticker Simon! Vi sticker alltså här knappen där. La fyra knapparna här. Över aktivera. No! Chill! Don't fucking chill! Suck det! Okay, what got? I'm sorry. All right, it was changed. Shut up. Shut up. Okay. No, fan till att tänka oss efter. Oh fuck sake. Är det centra? Det var cent. Du säger jag inte. Simon! The flyer for him, and you are so like, oh no, just yes you. Jag stressar runt så hårt nu så. Så. I'm fucking a Säg inte. Whoop. Okay. Nej! Nej! Okay. And Fuck! Alright, Simon. oh fuck! No, pussy! Mitt är horrible det spelet. Okay. Pussy! Stilla det knästen. With Ian's purpose. No! Pussy! Good job! No! The elevator is up ahead. Hopefully it's still working. Bye, Clyde. Continue. Jag får lägga dem.
ska alltid komma under också, Levi. Du bryter alltid också. Sorry. Vad gör du? Det är sjukt att bli gång att rätta för det här. Och det är lika alla du. Sådär folk! Kika så sagt det mot det här. Han har ju inte. Let's go. Oh shit! Vilka jocken det är? Det var i horna så såhär. Jock, inte vi klarar bröda sig nya så lätt. Båten inte ner. Ah! Jag vet, du sockar här. Smush it då inte. Tredje. Tredje. Dude, är det seriöst sir? Alltså, åkara... Fucking... Vi blev mer förstyrka en annan. Vi är det.